otroligt! Idag har jag någonting väldigt, väldigt, väldigt fint att presentera för er. Som ni kanske flesta vet så har vi haft 2 stycken YouTube-matcher förut. Och båda 2 har blivit total succé. Så idag så ska jag presentera att vi den 8 september klockan 16.00 kommer att spela en ny match. Det har varit väldigt mycket snack. Detta har vi ändå på ett sätt ändå low-key marknadsfört. Vägen till matchen kanske ni har sett på Instagram. Ni har kanske sett att vissa har tränat, vissa har slitit, vissa har tränat fotboll. Och idag är det dags att presentera den 3:e matchen. Alltså den 8 september 16.00 på Skytteholms IP kommer vi spela nästa match. I Stockholm denna gången. Vi har varit i Göteborg, vi har varit i Malmö. Och nu, sist men absolut inte minst, Stockholm. Otroligt. Och nu tänker ni kanske, jag ska alltså presentera vilka som kommer vara med i denna match. Samt att vi kommer ta en liten titt på hur det har sett ut i föregående matcher. Så jag kan ju börja med att säga att det kommer vara Team 154 mot Team YouTube. Och nu är det kanske många där ute som tänker, men vad fan? Varför inte de andra med som har varit med tidigare? Men då är bara en sista sak att säga och det är hejdå. Ja, vi är 154 ett gäng nu. Och vi vill göra detta så stort vi bara kan. Tidigare matcher har det alltså varit väldigt, väldigt mycket folk. Och då har vi liksom varit i Göteborg och i Malmö. Denna gången kommer vi vara i Stockholm. Otroligt. Kanske inte staden i sig, men overkligt ändå nu. Alltså i mitt lag, 154. Otroligt. Så som det ser ut just nu, alltså vårat lag, 154. Frolle är mål, otroligt. Frolle, en otroligt stor man på både det ena och det andra viset. Även känd för sina COD-videos back in the days. Han kom in i rollen som FIFA-spelare, va? Stal min titel, va? Otroligt, nu handlar det om fotboll, så att... Pontus är mål, Frolle är mål. Sen har vi ju högerback. Högerback. Ante, var brukar Luka spela? Vi har alltså Ante Wally, gammal, gammal legend som inte har lyft ett finger på hur lång tid som helst. Men nu är han tillbaka i spelet och det är otroligt. Han kommer vara högerback i vårt lag och inte en jävel ska förbi honom. Sen har vi en mittback som ni kanske inte känner till, men som ni absolut kommer få se mer av. Vi har den norske Randulle. Otroligt. Denna mannen träffade jag i London första gången och hade inte en susning om vem människan var. Men som han charmade, som han imponerade. Vilken otroligt fin kille. Yeah, very bad. Där inne kan man gå. Olle. Catch. Oj. FIFA-youtuber från Norge, Randulle, mittback. Otroligt. Sen har vi ju den andra mittbacken som absolut inte behöver introduceras. Jevanders, va? Killen som är stor som ett hus och som inte en kotte kommer ha en susning på att ta sig förbi. Mina damer och herrar kommer stå där i försvaret och täcka upp hela halvmånen. Vänsterback. Då har vi Sune. FIFA-youtuber, Fortnite-streamer, du kan kalla han vad du vill. Men han, mina damer och herrar, kommer också vara livsfarlig för svarslinjen. Otroligt. Oj, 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 oj. Här har vi ett namn som skrämmer, som irriterar, som kommer vara totalt svinjobbig på motståndarlaget. Ingen mindre än Kaktukakan, a.k.a. fin kille. Han är inte bara känd för att pumpa upp videos hur som helst varje dag. Han är även känd för att göra mål. Han är även känd för att springa överallt på planen. Den här mannen är även känd för att inte få Ivan Lapagne till att framstå som en hjälte i Borås. Och Ivan är inte ensam utan vi har Kaktu. Sen mina damer och herrar har vi ju lite andra fina killar från Gott och Blandat-påsen. Vi har Oscars bästa kompis Oliver. Han har varit med i båda matcherna. Han har varit med i Göteborg. Han har varit med i Malmö. Och han har varit en pain in the ass för motståndarlaget. Den här mannen kommer spela i mitt lag. Och till och med han kommer ge mig konkurrens. För att jag kommer inte vara den snyggaste på planen längre. Odrägligt sagt. Jag har inte varit med om något värre. Sen har vi ju palmträdet. Vi har broccolin. Vi har golvmoppen. Visst fan, raket av sitt hår. Den här mannen är inte känd för att göra mål. Den här mannen är inte känd för att vara livsfarlig. Den här mannen är känd för att snubbla och clowna sig. Nej, och nu har vi sparkat igång matchen. 16 sekunder på klockan. Det var lite vi var inne på att man ska nog försöka egentligen ta det lite lugnt. Hålla lite låg på filmen. Kolla över bollen, men
försökt se på passning där till Bobbe som inte... Men i Göteborg och i Malmö, det kanske inte var hans dagar. Sanna mina ord, han kommer att vara taggad på den 8 september. Otroligt. Sen har vi Stockholms praktexempel på Zlatan Ibrahimovic, 47,5 i puk. Vi har Matt Paddax, en otroligt fin kille som har ett skott som en... som skjuter som en häst travar. Killen stark som en oxe som bara kan bli omsprungen. Men när han väl har bollen så får man akta ansiktet för armbågar. Sen har vi ju givetvis mig. Jag hoppas inte jag behöver dra en presentation av mig själv, så vi skippar den. Avbytarna, otroligt. Vi har ingen mindre än en otroligt fin polare, a.k.a. min manager, a.k.a. min kontaktperson. Det är David Emt jag pratar om. Bajare till högsta grad, kaffedrickare på högsta nivå och en otroligt fin kille. Mannen livsfarlig. Han har prägen inne i högsta hugg. Så som han pushar mig kommer han pusha sig själv. Jag vill inte se David en backa en millimeter från motståndarna den 8 september. Sen givetvis mina damer och herrar har vi ett FIFA-proffs. Är det Ivan Lapagne? Nej, det är det inte. Är det Lucas Inio? Det är det verkligen inte. Är det Olle nummer 2? Det kan du hoppa upp och slå ihop dina piffiga små skinnkalvar på att det. Den här mannen ska vara lika bra på fotboll i verkligheten som han är på FIFA. Kommer han backa en millimeter? Det kommer han inte göra. Kommer han göra mål? Det kan jag inte svara på. Ja, sen har vi ligan också, va? Ja. Ah, sen har vi motståndarlaget. De drar vi bara igenom snabbt för det är... Wow. Vi har Normela i mål. Den 8:e blir det andra bullar. Vi har Svanis. Fin kille. Det är det enda jag säger. Vi har lilla FIFA-Ludde. Ah, troligt. Fortfarande 3 bast i mina ögon. Vi har RMM-Jonas från Random Making Movies. Om han är bra på fotboll, det vet jag inte. Det får vi se. Vi har Amanda Lundgren, den enda tjejen. Och nu är det som så här. Vissa gånger har jag varit i samma lag med henne, men den 8:e... Wow. Sen har vi ju Saitos. Han är väl bara bra på att spela, va? Sen har vi ju Dunder-Adrian. Jag sa att jag inte skulle dra någon introduktion. Sen har vi arga skånska män. Konkurrenter, motståndarlaget. Men båda är från Skåne. Det där, både Tim och Danny. De där får vi åt sidan. Speciellt Tim. Han har flyttat till Stockholm. Han har konverterat. Ah, det där gillar vi inte. Danny däremot. Han vet jag bara spelat en match i hela sitt liv. Och det var i Malmö när vi spelade. Han ska bort. Så är det bara. Haha. Sen har vi Tarzan. Vad han gör på en fotbollsplan, det vet jag inte. Tillbaka till djungeln med dig. Sen har vi ju Sampe V2. Sampe på hemmaplan. Stockholm. Jarro får man inte säga. Alpstig får man heller aldrig säga. Ah, det är sådana Stockholmsordtryck man absolut inte får nämna överhuvudtaget. Oh, bort med dem. Han må vara stark, men kommer jag ta mig förbi honom? Om jag kommer. Sen har vi ju bänken, va? Bänkvärmarna, va? Vi har en Bamster från Jönköping. Om han kan spela fotboll, det vet jag inte. Jag får i alla fall hoppas att han är lika seg på planen som han är på att prata. Åh, somnar på planen. Åh, jag är trött. Jag skulle gärna vilja gå hem och lägga mig. Sen har vi L22. Fortnite. Åh, också en gamer. Sen har vi Tapes. Den 8:e är det No Mercy. Och där har vi alla som ska spela den matchen. Otroligt! Nu vet jag inte riktigt hur lång denna videon har blivit. Men det jag kommer ta att göra nu är att jag kommer ta att reagera på några få moment ifrån den förra matchen vi spelade i Malmö. Jag vill bara meddela om att den 8 september klockan 16:00 på Skytteholms IP i Stockholm så kommer vi spela denna matchen. Det kommer vara helt gratis att kolla på matchen. Kom dit, ta med dina vänner, ta med din familj. Sen så ta med ett leende på läpparna också. Det som är väldigt viktigt nu, det är att till skillnad från de 2 förra gångerna vi har spelat, så får ni inte, ni får absolut inte storma planen efter matchen. Det har hänt båda gångerna. Ja, och kolla här, nu kommer de, nu kommer de. Instormning på planen vill vi ta avstånd från. Vi vet att det absolut inte fick hända i den här matchen, för det skulle egentligen vara en prisceremoni efteråt. Men så är det i alla fall, och se till om ni kommer tillbaka nästa år att hålla er på läktaren helt enkelt. Exakt. Det som kommer ske, tyvärr, det är att man får betala böter om man stormar planen. Precis likadant som en allsvensk match. Du får inte storma planen, för då kommer du få böter och det är inte nice. Så storma inte planen. Som sagt, helt gratis komma dit. Ta med dina vänner, ta med din familj. Ta med alla du känner. Otroligt! För ni som vill ta bilder och autografer och allt vad det är, så kommer vi göra det efter matchen. Men givetvis så hoppas vi att det kommer dit så många som möjligt. För att vi vill att detta ska vara så mäktigt som möjligt. Vi vill att det ska bli så roligt som möjligt. Och det kommer bli otroligt. Alltså jag älskar Oscar misslyckas det första han gör.
Så det var det. Och sen är det nämligen som så här att kan inte komma och vara på plats den 8 september på Skytteholm klockan 16.00 i Stockholm, så kommer matchen livestreamas förmodligen. Om den inte livestreamas så kommer den visas några dagar efter på 154-kanalen. Jag är ungefär 50% säker på att den kommer livestreamas. Jag kan inte säga det till 100 nu, men jag för mig det. Det är bara jag som är lite lost. Så prenumerera gärna på 154-kanalen och slå på notiserna där, så kommer ni bli informerade när matchen sätts igång. Och för er som inte redan prenumererar på mig, gör gärna det. Jag hade uppskattat det otroligt mycket. Glöm inte att slå på ringklockan så får ni notiser när jag också lägger upp. Sen finns det i stort sett inte mycket mer att säga. Så nu har jag bara en sista sak att säga, och det är hejdå!